Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exentus Biluthyrning och Luleå Hamn. Ja, Andreas, 6 poäng på 6 matcher. Vad säger du om säsongsinledningen för J20? Ja, vi har väl haft en liten trevande start. Spelar riktigt bra offensiv hockey när vi har spelat bra, men vi har samtidigt släppt in lite för mycket mål för att vinna matcherna, så att kan vi skruva till det, då kommer vi ha bra chanser. Precis som du säger, det var otroligt målrika matcher, och där vi sett även andra lag spela mycket mål. Vad tror du det beror på? Kan det vara början av säsongen? Det har varit många som inte har fått spela alltså ligamatcher, liksom, att man är så sugen på att gå offensivt. Så att man nästan glömmer bort defensiven, eller vad tror du det kan bero? Jo, alltså det kan väl vara lite på bekostnad av offensiven att vi släpper in mycket mål, absolut. Men sen måste vi ju gå tillbaka till grunderna i egen zon också. Gör vi det, då kommer vi inte släppa in så många mål som vi har gjort. Och då tror jag det kommer bli bra. Du bildar en kedja med Mikael Beteri och Tällström, jo. Kan du berätta lite grann om er kemi och vad ni är bra på? För när man tittar så, ni kan få till bra snurr. Jo, nej, men vi är väl lite liknande spelare. Vi allihop tycker om att hålla i pucken och vi kan få bra snurr i anfallszon och så. Tyvärr nu så blev ju Tällström skadad förra matchen, men vi ska försöka fortsätta hålla uppe vårt snurr i anfallszon och bidra i offensiva zonen. Du väntar Västerås och Brynäs. Vad tror du det kan bli för typ av match? Svårt att säga. Jag vet inte riktigt. Jag har inte så bra koll på dem. Men jag har hört att Västerås ska vara ett bra lag. Alltså bra lagmaskin. De gnuggar på. Så att vi kommer behöva vara rejält påslagna ikväll för att vi ska ta poäng. Och samma gäller mot Brynäs. Vad tror du kommer att krävas i själva spelet då? För att det ska bli en lyckad helg med många poäng. Ja, men det är ju att vi måste ju skruva till defensiven och släppa in mindre mål helt enkelt. För offensiven har vi. Och så måste vi ta mindre utvisningar. Vi har åkt på mycket boxplay-spel och kan vi skruva till det, då kommer det bli bra. Vad